som ni sagt var här, har ni sett hur Ove och Willy här nu tar sig framåt i naturen med en bensindriven, vacker, trevlig, fin golfbil. Idag har vi ungefär 28 grader varmt och det är precis lagom. Vi tillhör ju svenska eliten i golf, så vi tycker det här är en underbar tillvaro. Och Ove har den här historien, han står så fantastiskt, puttar så bra. Nu går vi vidare här, okej. Ja, vi hörde puttrandet av motorn här då. Vi ser nu hur vackra vyer har. Vi kan gå fram här så kan vi se då nästa tillslag här då. Nu kommer vi att försöka då nå det där, det ser där pojkarna, tre grabbar som går framför oss här, kommer att nå dit så småningom vi också. Ove och Willy hälsar ifrån Riksbergs golf. Vi tillhör bättre golfarna som sagt var. Häng gärna med oss.